Här har jag en busktomat som jag har fått utav Elsmari. Sorry Älsk-Marie, den här tomaten var lite för sur för mig. Men tack ändå, ifall du ser det här. Så jag kommer ersätta den här med löken istället. Hoppas du inte blir ledsen nu. Hej allihopa! Idag ska jag ta och plantera ner mina gula lökar som jag frösådde i våra nya odlingslåda i våras. Men vissa av de här blev ju inte så stora när jag skulle skörda nu i höstas. Så jag tog upp de här ändå. Jag hade ju faktiskt tänkt att sätta de här i krukarna redan i höstas. Men jag har inte haft tid att göra det. Jag har haft lite annat för mig med filmning och redigering. Så de här har bara legat här. Men nu tänkte jag att jag skulle sätta dem i den här krukan. Jag vill ju inte slänga jorden utan jag återanvänder jorden. De har ju fått lite rötter här nu när de har bara legat här på bänken under hösten. Och nu är det januari 2021 och jag tänkte jag skulle testa att sätta ner lökarna i krukan här. Jag kom på det också nu precis att jag har faktiskt testat att odla lök för, ja vad blir det nu, våren 2019 så hade vi en pallkrage i växthuset och där frösådde jag lite löke. Men jag visste inte riktigt hur man skulle sköta det riktigt. Det var första gången jag tog inte reda på så jättemycket information. Jag bara frösådde. Den växte inte. Det blev ingenting knappt. Det var så här små också ungefär eftersom det inte blev någonting och jag skötte dem inte så jättebra. Jag orkade inte bry mig jättemycket. Så jag satte dem i kruka bara för skojs skull. Och sen placerade jag krukan i söderfönstret Och det började faktiskt växa lite last så det funkar. Men de var inte så stora då. Och så kom då, nu blir det väl, i våras. Ja, och så kom nu i våras, 2020, när vi byggde våra nya odlingslådor. Då testade jag faktiskt att sätta ner löken där. Så jag flyttade alltså från krukarna igen, ut till den nya odlingslådan bredvid vitlöken som jag hade satt under hösten. Jag satt bara en lök där. Och den växte till så blev faktiskt normalstor som köpelök. Där trivdes de och började faktiskt växa. Så det funkar tydligen att göra så också, flytta runt dem lite. Först pallkrage i växthuset, sen in till kruka i huset och sen ut igen i odlingslådan. Så ja. Lökar är inte omöjliga tydligen. Så nu igen så tänkte jag låta dem växa i en kruka igen här inomhus då. Och så får vi se hur mycket de växer de här. Det blir som en sättlök. Typ, Jorden är lite hård här så jag tänkte jag häller i lite vatten och mjukar upp ett lite. Måste hälla i lite mer vatten. Jag får inte sätta löken för djupte. för då orkar den inte komma upp här för mig. Jag har hört någonstans, eller hur gjorde jag egentligen? När jag satte min första lök, som kom utifrån pallkragen i växthuset. Då tänkte jag nog inte så mycket på hur djupt jag bara satte. Jag bara satte nog sist bara, utan att tänka. Tänker man för mycket så kanske det går fel. Jag sätter den här nu bara, lite ytligt. Nu blev det lite tajt här, men det gör ingenting. Jag har faktiskt sett att andra har gjort det. Lökar kan tydligen växa tajt ihop så här. Jag har sett en väldigt stor youtuber ha gjort ute i en odlingslåda. Hen satte de väldigt tajt. Jag ställer lökarna i ett söderfönster, för de vill ju ha väldigt mycket ljus. Och så får de stå där och växa till sig. Jorden som lökarna står i nu är ju gammal jord. Så jag kommer att få, jag slår upp den lite nu här under, ja, januari, februari, mars. Jag har ju lite hästbajs kvar ute i trädgården i en hög som ligger under snön. Jag tror inte det kommer vara så långvarigt här med kylan, så jag kommer ta fram hästbajset och lägga i det här. Om jag minns rätt nu, när jag tog in lökarna från pallkragen ifrån växthuset sist när jag gjorde det här experimentet, som var inte så jätteengagerat från min sida, utan det var bara liksom ett test. Jag vattnade nog lite för mycket då tror jag i krukan. Och Lökar vill ju inte heller ha så jätteblöt jord, utan de vill ju gärna ha ett mycket gödsel och så, som jag har förstått det. Och så kommer jag gödsla dem några gånger under våren här nu då. Jag är positiv att de här ska växa till sig i krukan direkt. Men vi får se, annars får jag omplantera dem ut till den nya odlingslådan. När jag gjorde det här experimentet, då alltså när jag flyttade runt, så har jag tyvärr inga bilder på det, eller videos på det. För när jag skörde den där alltså, som jag satt ut. Jag hade väldigt mycket att göra just då med andra projekt samtidigt och filmning och redigering. Så jag kommer att göra en ny video på det så att ni verkligen får se att det funkar. Och jag hoppas att det funkar nu. Tänk om det inte funkar nu? Plötsligt. Varför då? Jo, men jag hoppas att det funkar. Jag är positiv. Nu har det gått sex dagar och jag tänkte att jag skulle titta till mina lökar i krukan. Oj, de har växt till sig. Vad snabbt det gick. Den här gången gick det väldigt snabbt. Jag har inte ens täckt in dem så jättenoga här. Men det blir att gödsla här snart med lite hästbajs Sen får jag nog ta och täcka över dem lite med jorden. Det gick väldigt snabbt den här gången. Det är ju vinter ute nu som ni kan se. Snön har kommit. Så när jag gör en ny film om det, där jag visar resultatet, hur det har gått, det, oavsett om det blir lökar i krukan stora eller ute i odlingslådan, om jag måste flytta dem igen då. Så fort då den videon är klar så kommer jag då att länka den videon i den här videons videobeskrivning här nedan i textrutan här nedan. Så håll utkik! Och, och glöm inte att prenumerera på mig! Gratis är det. Och glöm inte att trycka på ringklockan så att ni inte missar några videos. Hoppas att vi ses snart igen! Hej då så länge!